går vid den här tiden, alltså, Cefors inte ens fått igång den här apparaten. Kökerit sa att han skulle köpa. Han sa det, men tror han stod ja, men det går ju inte att jobba under sådana här omständigheter. Där står jag som ett fån med nycklarna i handen, kan du fatta? Ja, men Katarina, du hör ju på vad jag säger ju. Ja, jag vet att jag avbryter det hela tiden, men det går mycket fortare när vi bägge pratar samtidigt, eller hur? Eller hur? Lyssna, det är väl ingen konst. Det gör vi ju hela dagarna. Ja, det är skillnad på att höra någon och att lyssna på någon uppmärksamt. Ofta blir det någon sorts dragkamp om just uppmärksamheten. När jag var 14 år så hände någonting alldeles speciellt. Nej, men 14? Just 14? Ja, det var en konfirmationspress som jag hade. Ja, det hade jag också. Det hade jag också. Märklig. Han var det här bullriga slaget. Jaha, ja. Han var alldeles... Skåning. Ja, så här blir det lätt när vi verkligen längtar efter någon som lyssnar engagerat och intresserat på just oss. Och det lustiga är att innerst inne så vet vi alla hur en drömlyssnare ser ut. Egentligen handlar det om sinnebilden av en god mor. Och det vet vi alla, vare sig vi har haft en sån eller ej. Ni vet, en sån där som tittar kärleksfullt och intresserat och visar att just du är den klokaste, finaste, varmaste, viktigaste, mest underbara människa som finns. Ja, och då när jag kom hem till min mamma så... Ja, det var som om hon inte kände igen mig. Det var... Det kändes som att... Men oroa dig inte för det. Strunt i det. Sälj bara. Strunt i det där. Ja, då ska jag sälja min mamma. Va? Varför skulle du sälja din mamma? Nej, det var Per-Erik. Men då sitter du och pratar med Per-Erik? Nej. Jag lyssnade på det. Du träffade din mamma så. Ja, och så sist när jag var där då så... Alltså, kallade de mig plötsligt för Anna-Lisa. Det var ju min mosters namn, hon som dog förra året. Va? Vad säger du? Nej, men det var helt naturligt, hon hade varit sjuk länge. Va? Nej! Jo, det är sant, det är säkert. Nu ska Martinsson ta över försäljningen. Martin, vad vet han om försäljning? Jag har ju försökt tala med Per-Erik om det här, men han lyssnar inte på vad man säger. Alltså, jag trodde vi talade om min mamma. Nej, men lyssna på mig nu, jag försöker...